Kristoffer Mattisson har vi med oss, som ju är en inbiten Lakers-fan. God morgon. God morgon, god morgon. Hur känns det för dig en sån här dag när Växjö kan skriva historia? Ja, det känns ganska bra tycker jag. Jag är väl lite smånervös, men det ska väl gå vägen tycker jag. Du kallas Lakers kanske allra största fan. Hur yttrar det sig? Ja, jag brukar vara ganska duktig på att skrika på matcherna kan man väl säga, och stå och banka på trumman och lite sådär. Så det är väl, åker på bottenmatch och dylikt, så det är väl därför. Har du trumma? Jajamensan, det har vi såklart. Och fy tusan. Du, vad har hänt? Alltså Växjö minns man ju förr. Det var Öster, spelade bra fotboll på den där tiden. Och sen kom tennisundret, var ju praktiskt taget Växjös under. Och nu plötsligt hockey. Ja, precis. Har ni inget annat att göra än att sporta i Växjö? Nej, musiken är väl stor också, men annars är det inte mycket mer att göra. Nej, en bra krog i alla fall. Ja, precis. Ja. Ja, men vad tror du att det beror på att det går så bra? Ja, jag vet inte. Det är Lakers, i alla fall om man nu tar hockey som ett exempel, så har de alltid haft en vision att jobba efter. Alltid haft ett mål som de har följt upp till punkt och pricka, och det har ju verkligen funkat bra. Nu är vi där vi ska vara. Ja, och om man ska vara kritisk och säga att det är lätt att köpa ihop ett bra lag. Vad säger du då? Ja, alla lag är köpelag, säger jag då. Det är väl vissa lag som kanske använder sig av juniorer mer, men toppspelarna lägger de betydligt mycket mer pengar på än vad vi gör. Ja. Så att säga, så. Vem avgör ikväll? Det hade varit en fin historia om Kallio kanske går in och avgör och sätter sista pucken i tom kaffe inför ett jublande vidare arena. Det låter bra tycker jag. Ja. Men att du står där med trumman, jag ser bilden framför mig, det kommer bli fantastiskt. Jajamän, jag hoppas att det blir som vi har tänkt oss. Ha en trevlig kväll och tack för att vi fick prata med dig så här på morgonkvisten. Ja, tack så mycket.